alla glada ekonomistudenter, ni håller på med marknadsföringsarbetet och i det finns det att ni ska skriva om de kommunikationskanaler som ert företag använder. Jag ska försöka hjälpa er med det här. Det är lite mer omfattande så spretigt för det finns så kolossalt många kommunikationskanaler. Mitt praktiska tips är att titta på det företaget ni arbetar med och se vilka kommunikationskanaler det företaget har. Och enkelt sett så kan man faktiskt slå upp boken kapitel 16 och så kan man gå igenom rubrikerna bara i kapitel 16. För det, där står kommunikationskanalerna i rubriker och se om företaget använder sig av det. Här tänker jag försöka göra någon form av sammandrag av den genomgången som jag har för haft för er i klassrummet, det vill säga mina elever. För det finns inget enklare sätt sådär direkt att dra igenom detta på. Men jag ska göra det så kort som det går. Jag började med att tala om för er att det finns att man gör en sån här stora reklamkakan varje år. Det är IRM som gör det. Ni kan googla det och titta på varje år hur det har sett ut. Och vad de gör det är att de gör undersökningar. Dels så tittar de på hur mycket pengar går till reklam i Sverige per år och vad går det till. Och jag letade upp då år 2020s sådan reklamkaka. Och där ser man att ungefär 71 miljarder kronor har gått till reklam 2020. Och att en väldigt stor del av det här, 35%, är internet och olika former av kommunikationskanaler via nätet. Och då kommer det också naturligtvis bli en stor del av det ni ska titta på just ert företag. För att ni ska ha en bra hum om vad en kommunikationskanal är för någonting så finns det definition på det. Och den finns också med i litteratur. Och det är det sättet eller den vägen som man når ut med sitt budskap. Och det gör man alltså via olika medier. Medier är alltså en kanal för att förmedla sitt budskap på till sin målgrupp. Alltså till exempel annonser på nätet, influencers, tv, radio, tidning och så vidare. Ni har varit inne just på det här med hur man pratar med sina kunder när ni tittade på den klassiska kommunikationsmodellen. Det gjorde ni när ni gjorde de 5 P:na. P1 påverkan, och vill ni repetera det så kan ni gå tillbaka till sidan 188 i boken och titta på det. Jag tänker inte dra igenom varenda bit som jag gjorde på föreläsningen, för där har jag pratat lite om faktorer som påverkar just valet av medier och stort om digitala medier. Jag ska försöka koncentrera mig här på det som ni bör titta på med just för företaget. Alla ni som gör den här uppgiften, ni har ju varit inne på deras hemsida, så det är en kommunikationskanal som just ert företag har. Så alla ni kommer att skriva någonting om deras hemsida. Och man brukar säga att det är lite navet i kommunikationen. Det är ju den som kunderna söker upp eller ser när de kommer ut på nätet. Och då kan ni ju fundera på om den har en tydlig struktur, om den är lätt att hitta. Ni kan också göra en helt vanlig Google-sökning. Så om ni googlar företagets namn, se var den hamnar någonstans i listan på Google. Kommer den högst upp före, det finns liksom ett litet streck. Först brukar det komma i en sökning, sökningsresultat är annonser högst upp. Och sen kommer det komma lite frågor eller om det kommer någonting från Google Maps eller så. Och sen kommer det ett lite grått streck och där nedanför kommer sökningarna som Google har gjort, man brukar säga organiska sökningen, som är träffar efter hur folk har sökt helt enkelt. Och man kan arbeta med de här sökorden som man kommer högt upp där och träffas, företaget träffas utav just de orden som folk söker när de ska ha tag på, jag vet inte vad, en bil eller en cykel eller kläder eller vad det nu är för någonting. Men gör en Google-sökning på ert företagsnamn, kommer de högst upp så är det mycket möjligt att de har satt en annons där. Och då brukar man kalla det för Google AdWords. Och det betalar ju företaget för. Så att de kan dels ha betalt för att ha en annons överst. De kan också hamna då, om ni tittar under det gråa strecket högt upp i sökningarna där, att de har jobbat med
att komma upp högt upp i de organiska sökningarna, det vill säga det som folk söker på. Och så kan ni skriva om det. Så ni kan skriva om sökningen som ni gör. Och ni kan skriva om deras hemsida. Och göra en allmän upplevelse eller en allmän förklaring om det finns bra bilder och om man förstår den och om man hittar lätt. Och om den är interaktiv, till exempel finns det en chatt eller så om man behöver fråga någonting. Så utöver just hemsidan, så när ni gör en Google-sökning kan det ju vara så att ni hamnar inte på deras hemsida det första ni gör, utan när ni trycker på den sökningen som är högst upp på ett företag så hamnar ni kanske i deras webbförsäljningssida. Alltså inte på själva hemsidan om företaget, utan ni handlar alltså i den webbhandeln. Och då kallas det för landningssidor, det vill säga det är där företaget vill att ni ska landa när ni söker på deras namn. Eller ni hamnar på en sida med någon kampanj eller någonting annat. Så den, när ni söker på företaget kan ni också få en sån träff. Och då är det också något att skriva om. Att det var inte själva hemsidan, det vill säga informationen om företaget som kom allra överst. Utan det var deras webbshop som kom överst till exempel. Och det heter då landningssidor. Det här som ni ser överst på varje sån här sida, det är, hittar ni rubriker i kapitlet. Och igen skulle jag vilja säga att det är väldigt bra om ni bara precis bläddrar igenom rubriken och följer det jag tänker utifrån ett företag. När det gäller mobil så tänker jag att ni har ju tidigare tittat på just det här med lokala, lojala kunder. Och om de har någonting med kundklubbar och så vidare. Och då kan ni ju, om ni inte är medlem i deras kundklubb, så kan ni ju låtsas som att ni vill bli medlem i deras kundklubb och säga liksom, vad är det för information jag måste fylla i det dokumentet för att jag ska kunna bli medlem. Måste jag till exempel lämna mitt mobilnummer? Eller måste jag till exempel lämna min mailadress? Då vet ni om man behöver lämna sitt mobilnummer eller sin mailadress, så vet ni att det är då kommunikationskanaler som företaget använder. Så kan ni skriva om det också. Ni kan också gå ut och se om det finns några appar som företaget har. Det är en del appar som har det. Man kan köpa saker från appen eller få erbjuda från appen. Ni kan också göra en sökning, det vore bra om ni gör en sökning på företaget och ser om de finns på några andra sociala medier som Facebook och Twitter och YouTube kanske, eller Instagram. Bara gör en sökning och konstatera om de finns där eller inte. Det är inte så att ni måste gå in och titta på allting och få en uppfattning om vad de säger till kunderna på alla de här ställena. Utan nu handlar det mer om vilka kanaler använder de. Så konstatera, ja, de finns på Facebook, de finns på Twitter, de finns på YouTube eller de finns inte. Det är en sån ganska lätt kontroll som ni kan göra. Och det är då alla de här, man ska säga, medierna, kommunikationskanalerna som gäller internet. Sen bör ni också se om de finns på några traditionella medier. Finns de i dagspress till exempel? Borås Tidning eller någon annan dagspress? Eller brukar de finnas ute i månadstidningar eller fackpress? De kan vara lite svåra för er att veta eftersom ni inte vet om de annonserar på de här olika ställena. Men ni kan ju säkert göra någon sökning på det och se om det finns, om ni kan hitta någonting om det. Eller om ni själv har sett det ute. Utomhusreklam eller gratistidningar, så kan ni skriva om det. Så se vad ni kan försöka finna om det. Och skriv vad det är ni finner. Hittar ni ingenting så får inte panik över det. Utan det kan ju också vara så att de inte jobbar med traditionella medier. Eller att det helt enkelt är svårt att finna. Ni kommer ju finna några av de här bitarna. Så ni kommer absolut att ha kommunikationskanaler att prata om. Så det tror jag inte är något problem. Ni kan också titta lite på om de jobbar med public relations. Det handlar ju egentligen om att man ska få andra att skriva om oss. Om mitt företag, om ert företag då. Till exempel när man släpper nya produkter har de pressmeddelande då. Eller när de är ute på de här sociala medierna, Instagram, Twitter och så vidare. Facebook eller någonting annat. Försöker de starta någon kommunikation där så, eller starta upp någon dialog någonstans och försöka få den här diskussionen att fortleva utan dem via bloggar till exempel.
På det sättet så kan jobba de ju i så fall med kommunikationskanalen, just public relations. Jag tänker att jag ska nog stanna där. Ni, som sagt, mitt absoluta råd när det gäller kommunikationskanaler är att följ de här rubrikerna som jag har visat här. Alternativt ta upp kapitel 16 och titta på rubrikerna och se där. Har mitt företag de här sakerna? Och så är det ni skriver om. Ni behöver inte analysera de olika kanalerna utan mer konstatera att här, de här kommunikationskanalerna använder de sig av. Hoppas detta hjälpte er. Om du gör det så tryck gärna tummen upp. Lycka till!